Abborrfemman 2021 presenteras av Sportfiskarna. Stöd Sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network, tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Svedea, båtförsäkringen för dig som älskar sportfiske. Och av Forshaga Akademin, världens största sportfiskeskola. Mina damer och herrar, varmt välkomna tillbaka till Abborrfemman 2021. Det var en tuff förmiddag för de flesta, men vi fick ändå se ett gäng fina abborrar. Kikar vi på morgonens resultat kan vi se att utmanarteamet Westin leder än så länge med 5220 gram och har några riktigt fina fiskar på pappret. Teamjiggar.nu lyckades få ihop 3490 gram och gör allt de kan för att komma ikapp Jörgen och Daniel. Team Böjda Spön jagar toppteamen på sin tredje plats och 3 fiskar på pappret. Upplev Sporting och Sportfiskegiganten inleder episod 2 även de med att försöka fylla pappret innan de är med i matchen om poängen som ska delas ut i slutet av dagen. Resultatmässigt är teamen i blindo då lunchrapporten inte avslöjade vilket team som har vilken totalvikt. Det får de veta i slutet av episoden. Välkomna tillbaka efter lunchen. Nu har vi flyttat oss en bit här till en mer en grynna egentligen. Hittade lite fisk och ja, med tanke på hur rapporten såg ut, det hade kommit upp en del stor fisk och vi vill få med oss slåss om segern idag, så nu kommer vi inte att ligga nöta alls lika länge på samma fläckar, utan nu kommer vi att flytta oss mycket mer, leta stor fisk. Vi har ganska många platser att kolla av, så att flytta, kasta, fånga stort. Nu kör vi. Ja, välkommen till episod 2. Och nu vet vi att vi ligger 2. Ja. Så nu har vi lite att jobba på för att ta den första platsen. Ja, vi behöver 3 stycken fiskar. Större än de vi har i botten, självklart. Vi har bestämt oss. Vi kommer ligga kvar här och bara snurra på den här enormt stora grynnan. Fiskar runt 9 till 12-13 meter. Och hoppas på att de stora gillar Creek Craw och våra härliga nya färger på Shadtees. Shadtees. Yes. De största kommer på den. Ja. Snaskaborren. Vi får hoppas att det går några fler av de där lite större här. Ja. Följ med oss för nu börjar återhämtningen till första platsen. Fan vad grym det är! Jag litar på dig. Välkommen tillbaka till Abborrfemman episod 2. Solen skiner, det har blivit varmt, det har blivit gött. Jag har bytt så jag ser ut som Televinken. En liten gubbe som var rätt populär när jag var ung. Står här, varmbön. Så nu ska vi fånga ett par mini-abborrar här. Fylla pappret och sen ska vi fan mig köra på de lite större fiskarna, eller? Vad sa chefen där bak? Jo, vi får ju gaska upp oss här alltså. Vi måste börja fånga fisk. Ja, man känner sig lite som en politiker. Alltså, vi har inte fått mycket gjort här under förmiddagen. Nej, det är rätt nice. Nu, mina vänner, nu ska ni få se tidernas comeback. Efter en fatal, katastrofal och total disastermorgon med 2 mikrosniper. Nu kommer det hända grejer. Nu har vi tagit om. Vi är på en ny plats. Vi ligger på en grundtopp på 6 meter. Nu ska vi banka av den här. Nu ska vi snaska upp ett par riktiga bamsingar så vi kan komma med i matchen.
Eller hur? Ja, jag är så duktigt övertänd. Snart hoppar jag i själv och hämtar den alltså. Ja, det får du inte göra. Du ska köra båten. Jajamän. Men nu tar vi den. Nu kör vi! Boom! Hej och välkomna till avsnitt 2 av Abborrefemman. Slaget om Värmland. Vi har hittat en lite ny gräskant här vi tänker köra på. Ser riktigt lovande ut. En hel del fisk ser vi på ekolodet. Vi har dessvärre en ganska otrevlig, lite för stark bris emot oss. Men vi struntar i det. Vi ser stora fiskar och det betyder allt för oss. Då får man stå ut med att det är lite dragigt om näbben. Så vi ska köra här nu får vi se. Yes, vi kör hårt. Ja, nu kastar vi, gubbe. Kasta loss. Jaha, då får vi ut och kämpa i vinden igen. Det synd att öka att det kommer att göra fisket svårare, men vi får väl hålla fast vid vår plan för det verkar ju som den håller bra. Vi ska bara fortsätta. Vi har tagit bra fisk på eftermiddagen i sjön nu på reket också, så att vi vet att de kommer troligtvis bli lite mer aktiva till med på eftermiddagen här. Men vinden kommer göra det bökigare. Jag tror det kommer inte komma några huggperioder i eftermiddag, så det är bara att fortsätta även om vinden kommer att göra det jobbigare. Så tror jag att vi kommer att få fler chanser. Ja, 100%. Ska bara vara där när det händer. Teamen är redo och laddade med ny energi. Nu tar vi och avgör dag 1 av Abborrefemman 2021. Där är bättre. Om det inte är en gädda. Det kan vara en gädda. Svårt att säga. Oj. Det är nog gädda. Tyvärr. Ja, det är det. Annars är det en enorm abborre. Oj. Ja, det var väl inte så jag hade tänkt börja efter lunch. Jag skulle säga att där vi ligger nu är ett ställe där man kan hoppas på stor abborre, men realistiskt är väl att det kan gå stim med såna här 5-8 hektars fiskar, och fylla upp pappret med några sådana just nu, det skulle ju faktiskt räcka ganska långt poängmässigt, så att det är väl lite det som är planen för stunden. Kör ganska traditionellt jiggfiske, så som men de flesta nog känner igen sig och fiska på grynner i insjöarna. Jiggskalle, vanliga käddjiggar, ner till botten, fiskar uppåt, fiskar hem dem i mellanvattnet, vissa kast emellanåt. I och med att vi har inte hittat några mängder fisk och vi ser liksom inte att de går på ett visst djup eller står på botten, så vi letar igenom vattenlagren. Runt den här grynnan det brukar vara ganska safe att hitta de här halvstora ändå, tycker jag. Men idag är väl ingenting. Idag är ingenting safe. Nej, det känns lite så. Att vi inte skulle ha en enda bra fisk på morgonfisket. Det hade jag nog faktiskt helt ärligt aldrig gissat på riktigt. Om man säger nu då där uppe. Om vi säger att det är 3 fisk. 4 fisk över kilot. Totalt, ja. Ja, det är ju jättedåligt för den här sjön egentligen med så många båtar. Ja. Och så... Det är ingen bra dag, det är tydligt. Här, fisk. Jaha. Den var inte stor. Så kan man också göra. Sjukt skill ska du veta. Jag vill bara låta den hänga. Men. A fish is a fish. Kolla. Tror du de tycker om creek crawl eller? Ganska mycket. Sådär. Simma tillbaks. Ja. Den kan vara bättre. Nej, inte jättebra, men vi har ju bara en 400 i botten så att... Nej, nu är den jäkligt lätt. Det kan ju åtminstone vara... Simmar med så kan 500 åtminstone. Simmar med kan ju vara lätt ändå. Nej. Jag sög upp den från botten. 280. Tänka på, vi har ju fått en hel del runt 300-400. Vi vill ha lite större
fiskar. Jag ska prova och size upp lite grann. Det här är en 12 cm shadteeth. Sätter med 20 gram skalle. Det här är egentligen ett ganska litet bete för abborre trots att den ser stor ut. En 45-50 cm kan ju ta bra mycket större än det här. Det var liksom 20-25 är inga problem för en sån fisk att äta en sånt bete. Så det här uppsizar lite grann, selekterar bort de här minsta individerna förhoppningsvis. Får se om det funkar. Ja, en klockren fisk under båten. Klockren. Det är till och med skugga och hela skitet. Ja, det är ju dansken. Du har han. Har du inte han? Jo. Alltså han har... Vad heter det? Dansken har power i sin röst alltså. Det är en pondus här va? Mm. Stor, stark. Men så har han den lilla fjolliga, vad heter det, hästsvansen. Som en liten knorr där bak. För att liksom dämpa all maskulinitet. Tror du inte det är varför han har det i håret? Det är ju sant. Nu har vi ju legat i ett sund. Alltså, där vi börjar i morse, det är ett sund som liksom från den stora delen, södra delen till den norra delen så smalnar det ihop sig. Och det är ju ett rätt strategiskt ställe för en abborre att ställa sig för det blir mindre yta att jaga på. Och fisken passerar ju här. Men vad vi har förstått, det är så jäkla svårt. Man söker ju alltid efter lite tips på någon lokalbo eller något sånt där. Få någon hjälp i alla fall på traven om man kommer till ett helt okänt vatten. Så detta här stället fick vi som ett litet tips och det kunde vi läsa på sjökortet också att det bör vara hett. Så att nu har vi ju legat här och fiskat i några timmar. Och sen har vi fått några tips i norra änden på några smågrund som vi hade tänkt att kasta av innan denna episoden är slut. Så vi ska bara ta några 10-12 kast till på detta stället här. Fast det kan ju hugga och då stannar vi kvar. Eller hur? Vad heter det så? Nej men vi tar 10-12 kast. Har vi inte fått någonting då så skiter vi i detta och kör upp på ett annat ställe. Over and out. En liten. Ja. Fiska på då, de står framför båten. Det är en sprattlegubbe. Den kanske går på in på tavlan. Ja, den där är upgrade. Ja, den går in på tavlan så vi kan lika gärna mäta den. Jag har rätt sett, den är 25. Ja, den är vi kan lika gärna mäta den. Nu är vi har ju så lite. Ja, den är 30 cm så den kan vi väga skiten. Vad tror den på? Det var nya... Jag körde 14 gram med blodlake. Shadteeth. Det är så jävla snygga beten i här. Kolla här. Solen ligger på och de glittrar. Det är inget fel på beten. Det är något fel bakom spakarna. Men nu ändrar vi på det. Det är det jag säger. Nu ökar vi. Vi får ju skriva, det ingår ju liksom i reglerna så vi kan inte fuska med det. Fast den var bebis. Fiska på nu för fan. Ja, för fan. Jag drog på ett riktigt... Vad sa jag? 210. Så. Nästa. Nej, det kokar inte med fisk på lodet heller. Jag tycker vi åker upp. Ja. Det finns inte något att snacka om. Det var ju fisk uppe i morse. Det kanske är väck de flesta, men det är fisk kvar uppe. Ja. Jag tycker vi fiskar där uppe. Och bara fiskar. Där vet alltså det står ju stor fisk där. Liksom. Ja, nej, men vi åker dit. Vi skiter i det här, det är inte värt det. Det är bara grindar. Det är bara grinder, det är som det är. Det är lite jobbigt. Vi hade fått tips på ett ställe men det visade sig vara 1 meter djupt.
Så där kunde vi inte, men troligtvis var det här stället vi har varit på nu, men vi ser inget vettigt här, utan vi måste helt enkelt försöka hitta ett ställe. Efter rapporten så ser vi att det handlar inte om att få en massa stora abborrar. Ja, de som leder är ju helt otroligt vettigt resultat. Men ska man sikta på i alla fall att göra ett bra resultat idag, så kan det räcka med att man får några halvkilos abborrar till, så är man med liksom. Ja, och det är där vi måste hitta abborrar helt enkelt. Så jävla enkelt är det. Så det är inte direkt storleken, utan över 25 centimeter så vi fyller pappret. Då kan det räcka i alla fall till en vettig placering. Och går man på det och har en jäkla tur då, ett gäng stora fiskar. Men just nu känns det som att vi ska försöka få en bättre placering än nummer 6. Yes. Det är det som är det viktigaste inför fortsättningen. Det är så jävla jobbigt att komma i fatt resten av dagarna och få en bra placering. Vi har ingen chans att vinna om vi kommer sist. Inte i de här vattnen. Nu har vi hittat, vi såg några småfiskar, eller små, de kanske är jättestora. Vi har inte fått upp dem. Vi såg dem på SI:n och nu ska vi försöka kasta upp dem. Det är såna här, försöker hitta dem på de här. Nu säger vi fiskat ganska konsekvent mellan 3 till 6 meter. Det djupare fisket har inte liksom lirat. Det har inte gått. Det har inte varit där. De är inte där än. Utan det är så här. Så vi bara jobbar på. Men det här är inget för dunungar, det här fisket. Det är bara jäkligt enerverande och svårt. Jag hittade dem. De är uppe här till vänster, ser du på sideviewn där. De är rätt höjd på Jörgen. Ja, de är högt upp. Jag ser det helt så jag tappar wobbler. Fan, kunna kasta. Åh, vad vinden tar den alltså. Hopplöst. Jag fick den nog rätt bra där. Ja, det gjorde du. Ja, de börjar lätta lite grann. Ja, nu kommer de. Inte tillräckligt. Spred vi ut. Ja, fan. Vända runt. Ger vi på braxarna igen. En litet lyxigt medvindskast. Det tycker vi om. Ja. Det gillar vi. Det är nice. Det är inte kul i motvind nu alltså. Ja. Bra Jörgen. Känns det bättre? Ja, mitt emellan. Ja, nu tar jag vågen så här kanske den växer. Den växer. Annars är det. På gränsen där. Ja, jag tror inte den räcker riktigt. Kika där, ska jag se för jag kanske kan få loss en till. Hitta en liten grupp med fisk här nu direkt efter lunch. Denna nöp i. De har så jäkla fina färger de här insjöfiskarna. Med grönton, det bara glimrar i solen. Fantastiskt vackra. En gång på Babybite, Deep Runner. Headlight. Headlight är ju den funkar ju både mulet och i solsken, men jag tycker den gör sig extra bra när solen är framme, för då glittrar det liksom i den här silverflakesen. Då funkar den ofta väldigt, väldigt bra. Det verkar vara svårare för teamen att hitta lite större individer nu efter lunch, men det kommer upp lite fisk i båtarna och där är flera timmar kvar att uppgradera sina resultat på. Ja, vi har legat och sökt lite olika grundtoppar och det är ganska dött här ute faktiskt, men nu hittade vi faktiskt ett sådär lagom stort stim på kanten, sådär som man får känslan att ja, men det kan vara hyfsad storlek på dem, som det ofta är när det är stim på så här 10 individer kanske. De stod ganska högt upp. Ja, de stod 1 meter ovanför botten och 3 meter uppåt typ. Ja. Vi letar egentligen efter flera olika saker som kan vara positivt för fisket. Vi letar betesfisk, något vi generellt haft ganska svårt att hitta bra med idag. Och abborre helt enkelt. Singelabborre är ju alltid svårt att pricka, men försöka hitta 4-5 stycken i en grupp som står.
Ja, åtminstone. Möjligen lite större stim ibland också. Ja. Beror på hur stora man bedömer de är på ekorna helt enkelt. Som sportfiskare är det helt bra att veta först och främst att du är medlem i Sportfiskarna. Men det finns en bra grej med det. När du är medlem i Sportfiskarna, då har du billigare premie på Svedea. Och av de premiepengarna så går också en viss del tillbaks till Sportfiskarna. Riktigt bra, riktigt stort och verkligen vill främja sportfiske. Det är fan grymt. Dessutom har de ju förmånliga priser. Ja. Om du är medlem i Sportfiskarna. Så kan man också göra. Kung. En liten. Ja. Du ska prata mer om jag det vet jag fan hör. alltså om det där är... Vad fan det här är för någonting. Om den är borta. En gös. Den är borta, va? Ja. Ja, den är borta. Jag kände bara dunk. Där hade jag tugg. Ja. Nej. Jag såg det där. Självklart. Men det där kändes nästan som gäddtänder på något vis. Det var faktiskt väldigt... Det var ju helt ny så jag kan ju se hur det ser ut. Jag såg ju på spöt att det bara... Ja, det var... Ja, bra. Det var konstigt. Han drog nog i stjärten på han. Ett S i rockärmen nu. Har du det? Ja. Ska vi köra trolling med 4 spön eller? Nej. Får man inte det i abborrafemman? Ja, jag har faktiskt en risvase. Ja. Vad tror vi om det? Det tror vi Vi säkert. tror på det, va? Hur långt bort är den? Den är långt bort. Nej, då skiter vi i den. Nu fiskar vi. Vi fångar ingen fisk när vi kör båt. Vi kör alldeles för mycket båt om du frågar mig. Om vi ska fiska mer, kör mindre båt. Mindre båt. Ja, vi måste få fisk. Vi får ingen fisk när vi kör båt, för den nabbar det inte. Nej, men det är vart vi ska lägga tiden. Det är ju... Vi har inte så mycket tid, det är det där problemet. Vad vi än gör nu så är det ju liksom... Det är en chansning. Vi sitter inte på så mycket mer kunskap om den här sjön just nu. Vi väger mellan 2 alternativ. Antingen så lägger vi mer tid på att åka båt för att chansa på att det är bättre norrut på ett ställe. Eller så nöter vi på i det här stora området, det här djupområdet vi står i nu. Vi vet att det står stor fisk, men det är sällan de tar alltså. Jag tycker vi vänder. Vi väntar lite. Jag tycker vi kör av det här och fiskar. Åker lite sakta framåt och kastar under båten. Flyttar oss 20 meter, kastar. Flyttar oss 20 meter, kastar. Vi tar nytt beslut 14. Ja. Babybite, det högg precis Deep, här vid eller? båten. Ja, deepen. Fan, kolla, han följde med in till båten, en jävel. Det bara dunk här nere. Fy fan, nu har jag sån hjärtklappning igen. Var det hårt hugg? Ja, det slet till. Bara konstant invevning. Så bara dunk. Det var ett riktigt jäkla slabbadaskhugg. Så här lät det. Vad är det för djur som låter så? Kan du göra så? Ja. Nej, jag kan inte. Det är bara du som kan det där jävla sjuka djuret. Ja, jag vet inte vad jag ska med det till. Nej. Och vi slaskar på mot underground-nivån. Ett hugg fick han. Och missar. Ett hugg. Får inte hända. Oj, det är fint. Det är finaste på många, många timmar. Och det är första gången vi ser riktigt fina fiskar här idag. Det är eftermiddagarna som gäller här. Ja. Ja, det är riktigt skönt nu. Alltså, nu är det ju inte alls samma Vinden kyla. håller på att lägga sig. Ja, och värmen tränger igenom. Underbart. Då ska jag bara nappa lite abborre också så blir det bra. Nu så, kom så. Nu, oj. Ja, Bättre fisk. det här är nog våran 5:e fisk. Ja, det är det. Och en högg på kort lina.
Nu kommer han. Där är den 5:e. Gött. Där alltså. Det är en sån här 1200 alltså. Är så jäkla fin. 1,25. Jajamän. Första vettiga fisken efter lunch. 12,50. Vi är tillbaka på en plats som jag varit tillbaka på typ 3 eller 4 gånger idag. Och det är därför vi åker runt så här. Jag menar, de första 3 gångerna har det inte varit en fisk här. Jag har inte fått en fisk här, jag tror jag. Ordentligt. Och så nu kommer vi tillbaka. Det här är första fisken här nu. Det är därför vi kör running and gunning idag. Det är det som känns bra. Fiska snabbt med Baby Bite Deep Runner. De reagerar bra. Och tar. Han vill tillbaka. Eller hon. Det är så snygga här. Kolla. Halvkilo björkar här liksom. Ja. Det är bra. Alla tror säkert att vi har blankat. Så att jag tror kanske folk kanske inte fokuserar för mycket på vad vi håller på med. Det är de där som åker runt hela dagen. Som inte får skit. Team Westin är glödheta. De bevisar att det går att ta stor abborre även på eftermiddagsfisket. Vilket betyder att spelfältet är öppet för samtliga team om de också lyckas knäcka koden. Ja, inte riktigt just nu. Det här känns abborrigt tycker jag. Så jävla långt. Får du upp en gös, då är det... Det är ett mirakel. En abborre, men det är ingen jätte. Han är fel kro. Nej, han är inte man. Han kom lite snurrande. Det var det som lurade mig. Gör du utslag? 2 hekto. 2 hekto. Ja, inte helt om man bara vi vill ha som vi väger nu alltså. Köp. Ja. Vi säger inget mer om den. Hej då. Vi har ju snackat en hel del om att det är hemmaplan för oss på årets tävling och det är ju, vi är i Värmland, men varken jag eller Karl är ju från Värmland egentligen. Vi är ju boråsare båda två, men jag flyttade hit för att börja på Sportfiskeakademin i Forshaga faktiskt, och sen blev jag kvar här. Det är något jag aldrig kommer att ångra. Det är några av de absolut bästa åren i mitt liv, måste jag säga. Fantastiskt rolig skola och väldigt, väldigt många i branschen som har gått där. Bara på den här tävlingen, vad är vi? Vi är väl minst 3 som fiskar som har gått där, och ett gäng ur kamerateamet har gått där. Så det har verkligen blivit en naturlig väg in i branschen. Är det någon som funderar på att gå där, så gör det, säger jag bara. Ni ångrar er aldrig. Jag har nog aldrig hört någon säga att de ångrar att de har gått på Forshaga. Från akademin så har de ju vissa perioder på året där de har praktik. Och vi tar ju alltid emot dem med stora öppna varv. Det är bra killar och de gör jättebra ifrån sig. Så att en väldigt bra erfarenhet för dem och alltihopa. Det beror på vilken riktning man tar, men just handels inom fisket så är det kanon. Man lär sig massor. Och ta chansen och sök. Ni ångrar inte en sekund, som Robin sa. Jag börjar väl mest känna det att I'm running out of hotspots lite grann. Där du. Den är lite bättre. Jag skrämde upp det med min jigg. Nej! Pott igen. Ja, det där var en fisk upp emot kilot, skulle jag tippa på. Jag stod och drack med och sa, den är ingen stor. Du behöver inte hova. Va? Men det behöver inte. Det kan ju vara kanske större. Han stånkar lite nu, men jag tror inte att den är stor. Nej, det är han inte. Nej. Men det var en fisk! Ja. Kalla abborrkungen.
Första gången jag träffade den här lunsen var när jag och min gode vän Egron Nilsson skulle upp och fiska Pike Challenge uppe i Övik för första gången. Det är som en fruktansvärt rolig tävling. Och där har vi en. Nej, det ser bra ut. Ja. Oh. Eller? Nej. Men vi driv ditåt av Björn. Men där. Kanske. Nej. Kanske. Kanske. Ankrar jag. De vill verkligen ha den här kräftorna. Nej, det tror inte det va? Nej. Jo! Som jag sa, första gången jag träffade den här killen var... Jag vet inte hur många år sedan det är egentligen. Kan det vara 5-6 år sedan? Ja, jag skulle säga att det är minst 6. Minst 6 år sedan. Första gången jag åkte upp till Pike Challenge Övik för att tävla tillsammans med en god vän som heter Egron Nilsson. När man stod där och snackade igenom vad vi ska göra så klev den här fram till 2 snygga stockholmare. Och sökte kontakt. Nej då, han och Tommy som tävlade ihop. Sen dess egentligen kan man väl säga har vi varit goda vänner. Ja. Det har varit. Han är en jävla bra killen här när han inte är så uppkäftig så han är faktiskt väldigt bra. Han är jävel på fiska abborre alltså. Det var det jävligaste. Det är ju en mikrob. Ja men den är ju godkänd. Jag såg den. Ja den är godkänd. Jag såg den där på den. Ja. Vad ska man säga? Det är ju... Vad säger man? Det är ju det som är lite kul med tävlingsfisk. Att man kan uppskatta en sån här liten krabat. Ja. Men det är ju roligt. Hög på en buzzbite. Banana cola. Danskens favorit. Bra jobbat rostaren! Vi fick en fisk den episoden också. Ja. Fantastiskt. 1:an kom, 2:an kom, 3:an kom, 4:an kommer så småningom. Det säger jag. Och vad säger rostaren? Vad säger du? Bär du fler? Nej, det var den sista. Tror du inte det? Ja, nej, vi ska väl för fan kunna hoppas liksom... Det är liksom så. Nej, jag är inte negativ. Ska vi hitta på något nytt idag? Nej. Så bungstår det i rostaren ibland alltså. Ja, det här var inte lätt. Det är helt sterilt. Ja. Det rör ingenting. Det är... Jag tycker vi drar. Jag tycker vi flyttar. Det är lika bra att ta det nu innan det går för långt. Vi har ju en spot hvor vi vet vi kanske kan få ett gäng. Ja, jag håller med. Det finns inte, alltså vi kan inte stå här. Vi har Det kan gå... 3 stycken, men vi kan inte få mindre än ingenting. Så Nej. det spelar ändå ingen roll, eller hur? Det kan gå åt skogen där. Mindre än 0, nej men du kan inte få mindre än 0. Det går inte. Ja. Ja. Abborre. Ja, ja. Ja, lite större. Fisk direkt vid nya stället. Nu tror vi på det här. Den är inte tillräckligt stor, men vi kommer ta större nu. Jag är helt övertygad. Ja, men vi kom till första stället här på norra delen. Första gången vi är på norra delen. Och förhoppningsvis sista stället också. Och ganska direkt så såg vi att det stod betesfisk kring en topp här på 3,5 meter. Vi har kört mycket jigg, det har funkat trögt. Jag bytte till ett lite mer grundgående bete, ett crankbait. Och ganska direkt så small den på. Ingen stor fisk, men den är störst idag för oss. Men riktigt skönt att få en fisk direkt nu. När vi kom till förhoppningsvis sista stället för dagen. Så, oj, där ute. Nu.
Vilken Där. grupp. Ja, fan. Och du så kastar ju helt rätt, Jonas. Nej, Jo, du kastar ganska rätt. Jag kastar mer rätt. de kommer vara där ute nu när båten svänger upp. Ja, ja, yes! En stor jävel! Ta det lugnt bara. Inget stress nu. Vilket stim! Vilket stim! Ja, men skit i det här nu. Jag måste ha i den här. Såg du stimmet, Håkan? Ta den Såg där. du stimmet? Ja, man måste kasta på det. Vilket jävla stim! Fortsätt fiska. Oj. Vilket stim! Det var fan ett 2 kilos borre i det jävla stimmet. Åh herre min skapare. Det är så jävla värt det! Team upplever er aldrig upp. Ja, det är ingen jätte, men det är bra. Den här var riktigt efterlängtad. Den här höjer oss ganska rejält och jag hoppas att den kommer stå sig gentemot de andra teamen. Nu måste den i. Jonas. Ja, där. Ta han simmar där. Fy fan som var gött. Yes! Helvete vad bra. Nu kör vi vidare. Första fisken jag fick på det här spöt. Det här är vårat vad heter Westin A5 abborrfemman edition spö. Det var riktigt jävla skönt att fiska med. Och drilla fisk på. Vad är det för gramvikt på det då, Jonas? Kasta jättebra också. Vad är det för gramvikt på spöet? 2 till 21 gram, så det är väldigt mångsidigt. Kasta många beten. Yes. Och bra ryggrad i det. Det måste ni känna på i butikerna. Bra jobbat Team Upplev! Den där fisken fick er att kliva om Team Böjda spön. Tar vi och kikar på scoreboarden så ser vi att utmanarteamet håller ett stadigt grepp om första placeringen och samtliga team kommer att få jobba hårt för att komma ikapp. Men hittar man rätt stim kan resultatet vända fort och viktiga poäng kan fortfarande plockas av samtliga team. Det var en huggperiod. Jag har varit och ryckt i de 3 stora fiskarna som stod här uppe just nu. Nej! Var det hugg? Ja, jag vet inte. Nej. Nej, Något var det där. En liten var det han tog igen. Ja. Ja, väg den för 17 så har vi 5 på pappret. Nu sa jag det själv. Den är bättre va? Nej, den är tunnare. 240! 240, ja det lät rimligare i alla fall. Jag tyckte det också. Ja, nej det var... Yes! Fullt papper! Wow! Fylla pappret är alltid viktigt. Då har man i alla fall fått 5 fisk. Garanterat. Har man inte fyllt pappret så ja, då har man inte fått ens det. Inga kommentarer känner jag. Alltså, ska vi sätta oss där istället, Stefan? Ja, det är väl lika bra. Jag tar den blå, du tar den röda. Ja. Kan vi kalla på Tandalut och kommer göra lite fotmassage. Ja. Det är väl fint. Det känns borrigt. Och det känns bra. Men det är väl säkert gädda. Nej, det är borre. Ja då. Ja då, lite bättre. Ja, den här blir vår 5:e. Och förhoppningsvis så kan vi få lite mojo nu. Det vore så skönt. Första fisken som är någonting att verkligen kalla en abborre skulle jag säga. Jag väger 5 hektar va? 0,68. 68? Ja. Ja, det var lika mycket som alla andra samma grund. Riktigt skönt. Kanske vi hittar någon kod här. Snyggt Team Sporting! Ni verkar äntligen ha hittat en bra spot och förhoppningsvis på väg att knäcka koden. Vilka är det där då? Men 150 meter, ska vi ta höjd eller? Är det Danne? Går undan så inåt helvete va? Ja, de får inte klämma sig in där. Ibland när man tävlingsfiskar,
Då måste man vara lite smart. Om kommer en annan båt och fikar efter ditt ställe, då tar du genast att... Och där ute Jonas. Oj, fina fiskar där. Då tar man genast sin båt och så kör man upp. Om båten försöker tränga sig in så kör man upp och försöker... Genskjuta? Ja, bromsa helt enkelt, tränga ut dem så de inte kan ta din spot. Så då är man snabb, vet du. Bara snabbt fram och markera. Hallå där, här fiskar jag, inte du. Förstått? Kapisch? Bra sen är det klart, vet du. Fattar de läget. Det gäller att visa att man är boss. Och eftersom jag alltid är boss så är det ju, men för er som inte redigt är bossen, det är fler jag berättar det här alltså. Eller vad säger du Jonas? Kolla utåt nu. Ja, men vilka grisar det här går alltså. Oj. Nu är de på väg inåt va? Ja. Nej, jag missade. Nu blev du het. Ja, nu vart det galet. Nej! Hoppar han av? Klev av en gris. Fortsätt veva för fan. Det kan vara ett sånt här stim. Vi såg ett par stora, kastat fullängdskast här på typ 25-30 meter och jiggen droppar mot botten, snask. Jag krokar, känner att det är bra fisk. Kliver av. Och en dart spinnarigg med en shad tease 9 cm i kombination då. Det var jävligt synd. Ja, det... Fan. Så många hugg är det inte. Riktigt tråkigt. Oj, vad mycket fisk. Kolla. 300 abborrar efter. Det är så mäktigt det klara vattnet när man ser alla andra komma efter sådär. Då blir man glad. Ja, jag med. Har du sett? Ska vi se hur många... Kolla. Oj, jäklar fisk. Dvärgfest. Det är små getingar. Små randiga och de sticks. Små getingar är det. Så det är inte kul att fiska abborre egentligen i coronatider. För då får man alla småsår runt händerna. Så hoppar man in i bilen. Så handspritar man. Resten kan ni förstå själva. Då svider det. Då blir man påminna om alla getingarna man har haft att göra hela dagen. Stig. Oj. Det kan hända nu. Ja, det var 3 stycken. Bra. De gick upp liksom, de gick från botten. Så gick de upp och så kastade jag på dem. Och då kom ju 2 stycken i full kareta. Så är de borta. Luktar gädda eller öring om den här alltså. Riktigt ensam varg. En ensam. Där kommer wobblen. Oj, det är gädda. Nej, jag fick tag i den. Det gick inte att veva ifrån den. Shit man. Jäklar vad snabb den var. Så starka nu på sommaren. Ja, det är... Jag har tången över fötterna så du vet det. Fan, är upplevelsen ligger där? Kan vara. I så fall har de legat och fiskat viken vid utloppet. Det... Ja. Alltså det är inte omöjligt. Det är en jävligt fin vik alltså. Men det är väldigt sällan jag har haft bra abborrfiske där nere. Eller aldrig typ om jag ska vara ärlig. Vit båt. Jag vet inte. Och visst fan har du upplevt? Ja. Men vi vet ju inte hur det har gått för dem då. Så. Nej, det vet vi inte. Men det är grymt fin vik som sagt. Men det är mängder med smågädda brukar det mest vara där inne tycker jag. Ja, det gjorde den. Frågan är om det är en liten gädda eller om det är en bättre abborre. Svårt att säga. Det är en liten gädda. Hej då. Best bite. Smurf. Jäkligt snygg i färgen. Jag får ju inte ens gädda. Där fick jag en till. Tror jag. Är det en abborre så är den bra. Mängder med smågädda inne här nu, men det är ju bra gäddväder.
Gäddorna verkar ha vaknat till liv, men idag är det tyvärr fel art. Klockan tickar och teamen måste steppa upp nu sista tiden denna fiskedag om de ska ha chans på topppoängen. Fan, nu är det koget då. Man pälsar på sig för 4 plusgrader och nu är det ju... Här är ju rätt behagligt inne. Jag får nu säga att du ser faktiskt rätt stekig ut i de likstrillorna. Härligt. Mycket. Ja, hade man inte haft sina glasögon på sig idag hade man ju... Ja, man hade ju dött ju. Man hade haft så ont i sitt huvud. Så det är riktigt bra med solbrillor. Den här soliga dagar, du vet det här blänket. Speciellt polariserade glasögon som tar liksom bort den här reflektionen. Sen här har du ingen nytta, men springer man runt någon bäck och letar fisk så kan man ju faktiskt se dem bättre. Eller till och med om man är inne på ett grunt vatten som vi fiskar en hel del i Blekinge skärgård och där kan man ju till och med spana efter gäddorna. Så ett par brillor är alltid bra att ha. Ja, det är en gädda. Är du säker? Tror det. Ja, men ta fram hågjäveln. Man vet här. Låt det vara en borre, låt det vara en borre, låt det vara en borre. Bara låt det vara en borre, jag tror det är en gädda. Ja. Nu har du inte skrapat. Nej, jag har inte skrapat. Ja, det är en gädda. Det är ju den. Fan. Det var ju nästan sån här sista... Ja, visst är det en gädda. Absolut. Ja, det var ju synd. En cykelpump. Ja, lite bättre cykelpump. Rätt lugnt. Brände jag. Ja. Jag såg hugget. Det var en riktigt fin borre. Har du hugg? Ja, nu hade jag hugg igen. Den var efter hela vägen. Den är stor. Det är bara att kasta för helvete. Fiska inte bort det, vi har bara den en. Det där kan vara vår räddning. Vi är kvar på samma ställe som vi åkte till nu efter 2 och vi har ju kontakter då och då. Vi har fått den helt okej, 680. Ja, med tanke på hur svårt vi har haft idag så jag ser ingen anledning att flytta på sig nu. Vi kommer nog köra det här hela vägen ut. Vad säger du, Stefan? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är bara jobba på och grinda på. Det är ju svårt. Det är ju... Ja, det är segaste fisket jag har varit med om någonsin på någon tävling. Jag har aldrig varit med om någonting som det här. Men det är bara... Vi försöker ta ett par stycken. Uppgradera lite. Det skulle vara kul om vi kunde få en kikärfisk. Det skulle vara nice. Det skulle förändra ganska mycket. Då har man i alla fall lite chanser. Där du! Så ja! Den där tog precis vid båten. Nu händer det grejer på scoreboarden där vi kan se att teamböjda spön nu endast är 10 gram bakom upplev och Team Sporting har med sina senaste fiskar klättrat bestämt till en 3:e plats. Nu är det inte lång tid kvar, men som vanligt kan allt hända i slutet av fiskedagen. Jag byggde om en offset-krok. En Darts bladed offset-krok. Snodde jag skruven och bladet ifrån. Ja. Och så byggde jag in det i ett bete, får vi se hur det här går. Kan ju bara gå bra, känner jag. Vad är klockan? Fy. Fan, det är en timme kvar bara. Ja. Det är bara en timme kvar. Ja. Det är en timme kvar av det eviga nötandet. Gud vad vi har kämpat. Ja. Jag har fått vevartros, tror jag. Otroligt svårt fiske. Kraftig blåst också. Som har stört till det ytterligare. Vi har kämpat på och försökt och det här sista stället vi har hittat har ju verkligen nött. Jonas fick en fin, hade ett jättestort stim efter.
Ja, jag hade på en bra fisk också sen som högg på droppet. Klev av naturligtvis. Men så är det, så vi måste kämpa stenhårt nu in i det beryktade kaklet sista. Mm. Den är inte stor, han är nog inte ens godkänd. Ja, men är han godkänd? Det kan vara 200. Det var ju abborre som stod där ute, småttingar. Ja, det var krittersabborrar. Ja, såna här som jag har. Men kolla så han inte är... Nej. Nej. Oj. Nej. Han är godkänd. Det var 25, va? Det är han inte. Va? Är han godkänd? Ja, han är godkänd. Vad fan är han? 28? 27. Va? 27 är han. Ja, eller 28. Ja, 27. Han är godkänd. Vi har en fisk kvar till fullt papper. Vad är det där? Ja, tänk vad viktigt det är. Kolla, jag spårar ur. Vad är det här? Ja, men nu är det reglerna sådana. 25 har vi som minst. Ja. Den här lilla gynnade vägde 190 gram. Sådana tar man inte ens hem om man ska äta dem. Jo, nästan. De är goda. Ja. Nej, men nu får han gå tillbaka. Vi måste ta lite fler fiskar. Aj! Bort. En liten geting igen. Det är min lott att ta hand om dem idag. Oj, vad varmt det blev här inne. Bara för det lär så blir det stekhett med en gång här. Så. Oj. Jag håller på att frysa ihjäl morse. Ja, de vaknar till runt in där. Ändå sega liksom. Sätter inte riktigt fart. Nej. Lite som röding så här. Man vevar ifrån dem men de följer ändå med och sakta man in tappar de intresset. Jag vet inte riktigt vad fan ska man göra. Ja, jag stannar så tappar de helt. Och vevar så tappar de. Man vet inte om man ska bara släppa spöet och låta det sväva fritt. Man ser nästan på de som ska hugga att de har lite högre fart. Ja, och en helt annan så här att de ligger verkligen jämnt. Klassiska, de är mycket mer på liksom. Oj, de där du. De är ganska mycket åt vänster. Ja, kastar lite mer åt vänster. Oj. Kommer som satan efter din. Ja. Det är bättre, va? Det här ska vara bättre. Jag tror jag blir lite för entusiastisk. Kanske. Nu har jag jobbat med sportfiske i nästan 15 år. Och det är tack vare Sportfiskeakademin. Den här skolan ger förutsättningar, bra kontakter, perfekta praktikplatser för att man ska kunna utvecklas och hitta precis det liksom, som man själv vill göra inom fiske. Personligen vill jag bli guide när jag var yngre. Men till slut så styrde jag om och kom på en annan bana och nu står jag här. Är ni sugna på att jobba med sportfiske så ska ni ta och kika på Sportfiskeakademin. Jävlar vad han stack. Det är inte kul att ta dem på kort lina på det här sättet. Det var bara. Där kommer han. Det måste vara sista kilos. Kanske. Och här är varför jag liksom skruvar ner bromsen så mycket. Så här sitter de med wobblerna. Och då, alltså de sitter i det här tunna skinnet. Och det är liksom, det är så lätt att de skakar ur dem när de är så här starka. Så nu på sommaren alltså lite mjukare spön. Och verkligen släppa på bromsen. Speciellt när de närmar sig båten. Så jäkla starka alltså. Vi har en grynär som vi har trott på hela dagen. Men vi har aldrig fått något bra här. Varken på rek eller på idag liksom. Men vi har sett fina individer här. Och nu har vi hoppat omkring hela dagen. För att försöka hitta aktiv fisk. Och till slut, 4:e gången vi är här, kom de. Fantastisk fisk. Gå tillbaka. Så himla vackra, de här gröna. Så där, nu har vi alla över kilot. Minsta på 1,08. Alla över kilot var ett mål som vi hade. Och en sån här dag när det faktiskt varit ganska trögt och sånt så känns det väldigt bra. En svår dag. Och det är ingen lätt sjö.
Och vi har bara fiskat här i 2 dagar innan. Det känns som vi har gjort ett ganska bra jobb. Och vi får se ifall det håller. Det hade varit coolt. Ni har verkligen gjort ett bra jobb med ert imponerande resultat på denna idag svårfiskade insjö som belönade er kunskap med fantastiska kiloabborrar. När vi åkte förbi här så såg vi ett fint eko. Så tips det man kan göra här då, det är att ser man ett fint eko, går man in och så markerar man den, väljer mark, väljer vägpunkt. Då får du fram den på kartan, väljer bara vad det ska vara för någonting, vilken ikon. Sen får du fram det på kartan exakt så att du vet. Och tillsammans med lite avståndsringar kan man då lättare lokalisera fisken. Liksom. Så att, hett tips. Hej Siri. Hej Siri. Kan du skicka ett meddelande till Anders? Ring till älskling och meddela... Nej, förlåt. Skicka inte det här. Ja, fisk. Bättre. Det här måste vara en gädda eller också en riktigt bra borre. Är det en borre då är det dagens borre kan jag säga. Ja, det är en gädda. Fan. Har du sett den eller? Ja. Det är en gädda. Jag känner direkt nu. Är det som gäddkungen eller? Yes. Jag har 2 arter. Den är ganska bra den här gäddan kan jag säga. Inte alls så himla liten. Nej, det gick släppt då. Skit, jag tänkte. Ja, det måste vara en gädda det här. Så. Annars är den riktigt bra. Samma igen. Antingen är det så jävla bra abborre eller så är det en gädda. Känns jävla. Var med. Nej, det måste vara gädda. Varför kan man aldrig ta fel för? Ja, det bara sjöng i grejen alltså. Ja. Vi har några minuter på oss till. Ja. 23. Har vi inte 2,90? Jag vet inte. 2,10. Ja, då räknar vi den. Jag kan skriva ut den här. En följare som tog precis vid båten. Den är inte tillräckligt stor men den höjer oss med 20 gram. Så att vi kör på. Vad tror du Stefan? Hur har det gått för dem? Ja, de borde, alltså hånden på hjärtat, det hoppas jag allihopa har fiskat bättre än oss för våra resultat är bedrövligt. Men de har ju också haft det tufft. Det är Westin något lag mer som har fått otroligt bra fiske. Resten var ju väldigt mediokra resultat vid Lundsen. Vi har uppgraderat ett par 3 fiskar så vi har fått lite bättre men... Stock. Nu är det bara att åka och hämta. Men ja... Ska jag tro. Man vet inte riktigt vem det är eftersom det inte vet vem det är. Någon har ju fått någon lite större fisk. Men det tror jag. Det har nog kommit upp ett par kilos fiskar till, det tror jag. Ja. Nu är tävlingen snart över. Dag 1 visar sig vara tuff både på grund av vind och den kallfront som svepte in under natten. Men teamen har verkligen kämpat tappert in i det sista och kan börja analysera sin fiskedag. En viktig komponent vi alla gör för att utvecklas inom sportfisket. Det som skulle vara absolut surast, det är om det visar sig att det är så tajt mellan oss och en framför så att vi hade tagit en placering på att jaga sån här 200-250 grammare där uppe igen. Det skulle ju bara kännas. Men å andra sidan, jag menar det var inte det vi ville gå för. Vi ville gå för högre placering och då måste vi försöka på större fisk. Så att det går inte att tänka så heller. Bäst är nog inte att tänka alls. Tror inte det heller.
Fruktansvärt seg eftermiddags. Eftermiddagen var seg? Åh, nu har jag fisk. Det här är bra. Det här är nog gädda. Känns så. Eller? Ja, det vet. Ja, men det måste ju vara gädda, eller? Jo. Alltså. Han! Jo, men det är gädda. Han är alldeles för elak. Ja, det är gädda. Skit också! Det är gäddkungen. Det blev ingen Hollywood ending. Men fan vad bra du är. Ja, men det är ju du. Nu är du ödmjuk. Helvete. Jo, 2 stycken jävla tanks. För att vara gäddfiskare så. 2 tanks, 1250 topp och 3490. Vi sa ju faktiskt en toppfisk och 3,5 kilo, så var vi nöjda. Ja, vi missade ju 3,5. Vi missade med 10 gram. Sjukt jävla glad är jag ändå. Ja, absolut. Trots allt, jag hade velat uppgradera för att känna att vi hade andra platsen och kanske fighta som första. Men jag förstod att det skulle bli svårt om, när vi missade morgonfisket och inte fick dem där. Så är det ju. Fan vad bra det är. Bra jobbat. Ja. Sista kastet för mig. Episod 2. Ja. Fan vad nice. Det hade varit. Ja! Nej, det går inte. Ja, det är inte lat jag gör det. Bra kämpat, Rostan. Ja, vi har ju fiskat i alla fall. Absolut. Sen är det ju så med fiske. Sometimes you win, sometimes you lose. Nej, vi plumpade rejält. Vi fick lida av våra fadäser på morgonen där. Vi hade chansen att dra upp några riktigt fina där tror jag. Men då strulade elmotor och kamerautrustning och ja, vi tappade en viktig halvtimme där tror jag. Och 45 minuter. Vi återhämtade oss aldrig. Sen gjorde vi en dålig förmiddag sen. Vi försökte hämta upp det nu på eftermiddagen men det räcker inte. Nej, fy fan. Sämsta fiskedagen i mitt liv. Jag tror inte det skulle bli så här dåligt. Jag tror faktiskt inte det är helt bedrövligt. Men det är inte så mycket av det. Vi får hem och vila så får vi ta dem igen imorgon. Gjorde vad vi kunde. Vi gjorde vad vi kunde. Idag kunde vi inte så mycket. Nej, så är det. Det här är vårt absolut sista kast, Håkan. Ja. Hur känns det? Ja, det känns väl lite vemodigt men samtidigt. Det är ju. Det är ju så här, vi har fiskat, vi har gjort det vi kunnat på den här sjön. Vi kan inte sjön, men vi har jobbat stenhårt. Ja, haft en plan att fiska lite grundare. Eftersom de djupare partierna inte verkar ha någon fisk. Och det har vi kört på. Sen att vi blev körda, det är en annan femma. Vi plumpade. Ja, men vi har jobbat. Jag är nöjd på ett sätt med att vi i alla fall har fått 4 fiskar. För det idag har varit fruktansvärt svårt. Riktigt svårt. Ja. Och döma av de andras resultat i lunch. Ja. Så det var ju flera lag som haft det trögt. 2 lag hade ju fått riktigt bra fiskar. Ja. Och jag tror att de kanske har uppgraderat lite grann. Det har de säkert. Och det har ju vi också. Mm. Men det räcker nog inte till att höja oss i tabellen, tror inte jag. Nej. Jag tror att... Får vi behålla platsen vi hade vid lunchrapporten så är jag glad och tacksam. Så är det bara. 4 var vi då. Mm. Nope. Så var det slut. Idag blir det lätt att tackla ner. Jag ska plocka av alla beten för mina spön. Så. Har man en riktigt bra bete och man vet att det är det fiskarna vill ha och man har självförtroende i det, kan man fiska en hel dag med samma bete. Så, vi höll planen. Tycker vi höll en till punkt och pricka. Den funkade över förväntan tycker jag. Ja, väldigt kul faktiskt. Eller rättare sagt, det blev ungefär som vi hoppades på att det skulle bli. Det skulle komma några hela tiden. 2-3 fiskar på morgonen och sen plocka enstaka fiskar under dagen. Och det har varit så, nästan varje ställe du kommer till har vi fått någon liksom och sådär. Och sen slutar det. Så åker man därifrån, kommer tillbaka 3 timmar senare, så är det en fisk. Kan du få en fisk igen? Jag tror att de andra kanske tror att vi har typ blankat de har och varit undrat att fan vi har hållit på, men skulle jag gissa att de tycker vi har fått omkring för mycket, men... Hade jag sett någon bete sig som oss, då hade jag trott att de har blankat. Men det var ju precis enligt planen, det var spot on kan man säga. Bara leta aktiv fisk.
Det är inte lätt här i den här sjön att hitta fisk som är inaktiv och den lurar om. Jag menar, vart håller de till liksom? Ställer sig djupt, ingen vet. De tittar inte ens på en jigg. Vi kände att åka runt mycket på några hotspots så kommer vi öka oddsen att hitta aktiv fisk flera gånger under dagen. Fiska crankbaits högt upp så de kan stiga och hugga, för det är det de vill. Ja. Det nyttjar ingenting att fiska ner ibland om de reagerar de inte med en jigg eller något som kommer ner, utan det ska vara något som går snabbt, vibrerar och gör mycket ljud. Och så ska de jaga uppåt. Mycket snabbare än vad man tror alltså. Jäklar vad vi har vevat. Nu kör vi in och kollar hur vi ligger till. Medan teamen är på väg in mot rampen ska vi gå igenom resultatet. Nu kommer teamen äntligen få veta vem som hade vilket resultat. Utmanarteamet Westin dominerade dag 1 med deras grymma slutresultat på 5860 gram fördelat på 5 fiskar. En inte helt otippad prestation. Andra platsen kniper Team Jiggar.nu med 3490 gram följt av Sporting som hade en skakig start men lyckades klättra till en värdig tredjeplats på 2180 gram. Efter denna fiskedag får vardera team med sig sin tyngsta fisk i Big 3. Big 3-poäng delas ut i slutet av hela tävlingen och läggs då ihop med dagspoängen. Samtliga team kan plocka stora abborrar de kommande 2 fiskedagarna och här finns många viktiga poäng att hämta. Jiggar du ser. Jajamän. Jävlar vad grymt alltså. Sporting 3. Och han stod och gnällde sin hälsike med rampen förut. Det har jag ändå fått. Jiggar. Ja, du hade det på kärn. Jäklar. Fy fan vad de har fiskat bra. Fan vad bra fiskat av Westin. Ja, helt sjukt. Bra jobbat boys. Thank you. Thank you. Bra jobbat. Fan vad kul. Abborrkungen. Ja, men det vill vi. Han är grym. 12,50, det var en bra fisk idag. Sporting kom 3. 21,80. Vi kom 4. Vi höll kvar vår plats. Gjorde vi. Det var lite oväntat. Ja, det var skönt att vi höll kvar vår plats i alla fall. Ja, det får vi vara nöjda med. Eländes stund. Ja, för tusan. Det är inte helt hopplöst inför de andra dagarna nu. Ja, Westin tog det. Det var de som hade bra jiggar. Höll andra Sporting och Upplev gick om oss. Vi halkar ner till näst sist. Det spelar ingen så. Fy fan vad sist vi är. Ja, men vi. Ja. Jag böjde näst sist, vad som fan. Stort grattis, jättebra fiskat. Jättebra fiskat. Fan vad grymt. Det var fan bra jobbat. Och vad fan... Jag gick upp på morgonen 4, satt och kollade på... Supermacken, är det du som har stört upp det eller är det han? Vet du vad jag tog fram? Vad tog fram det på sista stoppet? 1000 betbete. Sista stopp. Westin Swim. 10 centimeter jetbete. Och så snaskar. 3 stycken. Jaha, nu har vi satt lite press på de andra utmanarlagen. Så nu gäller det att ni håller stilen här och håller stafettpinnen glödande varm. 6 färska poäng. Ja. Vi accepterar inget annat än en vinst. Spana in nästa veckas program. Jajamän. Prenumerera gärna på YouTube-kanalen så du inte missar nästa veckas episod och följ gärna Tackle Shop Productions på Facebook och Instagram. Tack för att du tittar på Abborrfemman 2021.